Filip Filipovic, tränare i Fränsta. 2-2 mot Selånger på hemmapremiären på Myggvallen. Ja, analys. Ja, jag brukar svårt att analysera direkt efter, men om man ser lägena så är det tråkigt. Vi bränner 2. Nu vet jag inte när Oskars mål, det där får vi ju se på kameran om det var. Jag har svårt att säga det var offside, men han dömde ju offside. Sen får ju Theo ett jättefint läge där på slutet. Jag vet inte om det är några, du var kanske närmare oss. Det var inte långt ifrån i alla fall. Men spelmässigt är jag nöjd faktiskt. Jag är nöjd med grabbarna. Vi följer matchplanen. Speciellt i första halvleken. Jag tycker vi har bra kontroll på de första 20. Sen när vi blir lite för ivriga där bak, när vi håller bollen för länge, pressar de oss lite. Men det ändrade vi i andra halvlek. När Rasmus gick ut så tog vi in Kino. Så vi fick lite bredare lag. Och jag tycker, ja, matchset första halvan i första är våran, andra är deras. Sen i andra halvlek, tycker jag i alla fall, har vi kanske 30 minuter, de har 15. Ja, det börjar ganska bra i andra, tyckte jag. Ja, vi kom ut taggad. Vi kom ut taggad och vi sa ju att vi har ingenting att förlora. Vi ser att vi kan spela mot dem och det är bara att sätta högre press och våga spela fotboll. Det tycker jag vi gör. Jag tycker vi spelar riktigt fin fotboll idag. Men samtidigt kan man hålla på stopptiden när de får ett kanonläge men bränner den och skjuter över. Ja, så är det. Har det varit rom på öppen gata då? Ja. Inte första gången. Ja. Jag måste säga att det var märkligt på att det var offside på Oskar där, för att han kom ju bakifrån och petade in retur från målvakten. Ja, jag tyckte jag frågade domaren om han räknade att efter målvaktens touch, för det har jag aldrig sett i mitt liv. Men jag vet, nu är det svårt att säga någonting. Det är som det är, det är 2-2. De får en poäng med sig. Jag tycker att de vinner den. Det var en jämn match så sett, men lite besviken är man, men vad ska man göra? Och arenan gör själv för namnet Myggvallen. Ja, verkligen. Men ändå roligt. Det är jätteroligt att det är mycket folk. Jätteroligt. Tacka publiken som stödjer oss. Och det är jätteroligt att komma hit och spela på en riktig hemmaplan. Ja, men det var en bra match. Högt tempo. Men i och för sig passningsspelet blev ju lite lidande, kan jag tycka. Då. För att tempot var ganska högt uppdrivet. Och sen pressar ni ju. De pressar er ganska bra och ni pressar dem ganska bra. Så att det fanns inte så mycket tid över att ha, ja, göra något vettigt med bollen egentligen. Nej, det kändes som de som gör första misstaget kommer förlora matchen, kändes det som. De har ju snabba där framme, Koi, Karbo, det är jättefina spelare, snabba. Det har vi också. Så det var ju bara, tappar vi boll, vänder de om. Tappar de boll, det var ingen som backade hem riktigt, om man säger så. Det är det som är roligt för publiken och för alla, tycker jag. Men samtidigt var det bra försvarsspel, ändå blir det 4 mål. Ja, så är det. Är det en bra match så händer allt. Vad säger du om Marcus Holder då, som vi koppar in här nu då, och begår sitt eldop då i Division 3? Ja, jag tycker han gör det bra. Han är bra med fötterna. Första, ja, det är oturligt. Det kan hända alla, brukar jag säga. Sen, vi kan säga att han fick solen i ögonen. Nej, men sånt där inlägg. Ja, han hade den i ryggen. Jo. Men sånt där inlägg, det har lurat många målvakter, jo, men så, på högre nivå. Han missbedömer sen. Nej, men han klev ju utanför. Här kommer ett inlägg och så får han på en riktig wobbelträff där. Ja. Nej, men han får godkänt. Jag tycker han gjorde det bra. Han gör ju en jättefin räddning innan. Sen är han är ju säker med fötterna, jag tycker. Jag är nöjd. Ja. Ja, men det känns så skönt att ni inte står och faller med Misha Barabanov, utan att ni har kompetenta målvakter. Och ja, Erik Alderbrandt gjorde en bra match igår, utlånad till Viskan. Så att, ja. Ja, det är viktigt att de får matchtid, så det är bra. Viktor gör ju jättebra jobb. Ja, de två borta kan ju Viktor stå. Så jag är inte orolig på den. Nej. Sida. Nej, målvaktsposten är viktig. Ja. Det sa alla lag där jag stod, att tyvärr sprack det på målvaktssidan. Mm. Ja då. Nej, men nu, vi tackar i alla fall för ikväll. Och ja, en pinne. Okej. Okay. Bättre än ingen. Bättre än ingenting. Så är det. Det är gott, Filip Filipovic. Tack för ikväll. Tack så mycket. Tack.